välkomna. Idag ska vi ha diskvecka och vi ska diska lite. Häng med! Så, vi ska börja med att lokalisera vår disk. Åh, där är det ju. Då kör vi. Så, det första vi gör då är att ta ett av de här glasen som ska diskas. Sen tar vi lite grumme och den är extra bra för att den är miljövänlig. Då häller vi lite här idag. Ja. Sådär, det där borde nog räcka. Då börjar vi diska då. Så, då har jag då förberett lite vattenbad här för den här lilla koppen. Så hopp i med dig så kör vi. Då tar vi den här diskborsten och så bara vi rör upp liksom. Ja, bara så här liksom. Sen så fiskar man ju bara upp den här då. Och så får den ligga här och torka. Så det där var allting du behöver veta på diskveckan. Tack så mycket. Jag kan inte prata om det.